Hej, Anne heter jag. Nu står jag i Rosendals äppelträdgård och beundrar den fantastiska äppelblomningen som pågår. Och om jag lyssnar riktigt noga så hör jag ett fullt surr i hela trädet av bin och humlor. Och de jobbar på för att samla mat. Samla nektar helt enkelt. Och när de flyger från blomma till blomma och samlar den här nektaren så fastnar det pollen från blommorna på deras håriga lilla kropp. Och det där pollenet för dem vidare bland blommorna, mellan han och honblommor, och då blir blommorna pollinerade så att det kan bli frukt. Det är därför de kallas för pollinatörer.